Nu ska vi gå över till dubbelchansen och nu allesammans ska vi hålla tummarna. Nu ska vi hålla tummarna. Nu har de blivit tre stycken där borta. Nu ska hon ha lite hjälp när hon ska spela. Det är alltså Ester Johansson, 92 år från Mölntorp, tillsammans med Lena Gunnarsson och Olle Drebäck. Vilka är ni? Vad är ni för några? Kommer det från Norsborg? Ja, hur känner ni Ester? Min mor. Det är din mamma? Jajamän. Och din mamma också. Det är alltså Esters barn. Då håller vi tummarna. Ja. Det är första läget. Nu är Ingmar Fredholm som är konstant snurrar det inre hjulet. Och nu trycker vi på det när det känns. Nu. Ska mamma trycka? Jajamän. Nu är det tryckt. Och nu gäller det att få så mycket som möjligt. Och sen kan det bli en, två, tre, fyra eller fem gånger det sedan. Vad ska Ester göra med pengarna, tror du? Det ska jag ge barna. Ja, de ser rätt nöjda ut. Det blir bra det här du. Stanna nu det. Nej. Oh, 50 000 blir utgångsläget. 50 000 blir utgångsläget. Får vi se sedan vad det blir. Det kan bli 250 sedan. Men det blir 50 000 i utgångsläget i alla fall. Fram till dess att vi bryter nu för Stockholm. Lite nyheter och väder och annat därifrån. Vi kommer tillbaka om ungefär 20 minuter. Här kommer Mats Blad med Frykstadsdans nummer 2. Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och Siba och Onoff.